Vi gjorde semlor på SFI. Inspirationen till våra goda semlor kommer från Fredriks fika. Han har en YouTube-kanal där han berättar om hur man bakar olika saker. En länk till hans kanal där han bakar semlor hittar du i beskrivningen av den här filmen här nedanför. Klicka på Visa mer, Show more. Här nedanför i beskrivningen. Där hittar du länken till Fredriks fika. I filmen på Fredriks kanal ska han göra semlor. Han ska baka vetebullar och göra egen mandelmassa fyllning. Vetebullar. Han häller i mjölk i en kastrull och värmer den. Han maler kardemumma i en mortel. Han knäcker ägg i hushållsassistenten och häller i den varma, ljumma mjölken. Den ska vara så att man lätt kan ha ett finger i mjölken, inte för varm. Därefter häller han i kardemumman, socker, mjöl och rumsvarmt smör. Rumsvarmt betyder att det har stått utanför kylskåpet och blivit samma temperatur som rummet. Maskinen blandar ihop alla ingredienserna till en deg. Degen är perfekt när den inte klibbar på fingrarna, när det inte fastnar på fingrarna. Sedan täcker han degen med ett lock och låter den jäsa i 30 minuter. När degen är färdigjäst bakar han ut bullarna, 16-32 stycken, beroende på storleken. Sedan ska bullarna jäsa 30 minuter. När bullarna är färdigjästa penslar han dem med uppvispat ägg. Sedan gräddar han dem i 225 grader Celsius i 10-12 minuter. Sedan är det dags att fixa ihop semlorna. Rostad mandelmassa. Sätt ugnen på 200 grader Celsius. Ta 200 gram mandlar och släng dem på en plåt. Rosta dem i 10-15 minuter. 10 minuter en kvart. Låt dem svalna lite innan du mixar dem. Mixa dem tillsammans med 200 gram florsocker och lite äggvita för att det ska bli krämigt. Semlor. Börja med att vispa grädden perfekt. Häll i grädden tillsammans med lite vaniljsocker i en skål. Vispa med elvisp först och i slutet med en slickepott. Skär av ett lock från bullarna och gröp ut lite bröd. Blanda ihop mandelmassan, brödet och lite mjölk eller grädde tills smeten är krämig. Fyll hålen i bullarna med lite smet och spritsa på grädden. Lägg på locken, strö lite florsocker över. Njut sedan av de goda bullarna. Semlorna. De är jättegoda. Ja, och Eva, ska jag ta? Ja, det var.
my god. Första mandel. Ja, mandelmassa först. Första mandel. Oh my god. Så. Mandelmassa. Och din fläck på här. Hål. Hål. Ja, bra. Det är mycket. Ja. Okej. Jan Lindy, sorry. It's okay. Sorry. It's okay. Jag bara har det. Ja. Men 42. Ja. Mm-hmm.